Hej allihopa! Nu är Dogge tillbaks med en ny video. Nu börjar ett experimentet. Nu det är experimentet. Jag ska liksom äta nudlar i 2 dagar. Men nu så blir det så här. Jag ska ta 4 dagar och 4 mål. Bara nudlar, inget annat. Så då ska jag berätta hur jag känner för varje gång. Ja. Åh, vad varmt. Nu ska ni få se vad jag känner när ni äter nudlar. Ja, jag ska bara blåsa först. Det är så varmt. Oj, vad imme de blir i glasögonen. Jag ska nog vänta lite. Ni får nog vänta lite, jag ska bara blåsa. Jag kommer nog få göra bild till varje video, men jag ska göra det här. Tror jag nästan. Och det är ju riktigt gott med nudlar egentligen. Än så länge är det väldigt lätt. Och sen ska jag ta nudlar idag igen. Jag ska nog titta på Manfreds nudelvideo när jag äter, tror jag. När han åt nudlar, jag vet inte. Ja. Guys, det här var då del 1. Jag ska bara ta lite till. Så, det här var då del 1. Del 2 får ni nästa gång jag kokar ny portion av nudlar. Det här är bara första. Sen ska vi koka en till, jag och pappa. Så nu kommer jag verkligen få lära mig hur man gör nudlar. Ja. Ja, men då får jag tacka för ni som har sett första delen in och ut i experimentet. Gilla, kommentera, prenumerera så missar ni alldeles där jag gör nästa video. Det blir nu i experimentet del 2. Ja. Har ni nytta nu? Ja. Ja, vi hörs nästa video. Hej då.